Ha det lugnt. Men morsan, kom nu. No. Aj. Va? Kom morsan. Ja, jag kommer. Kom morsan. Kom morsan. Hej. Våra bror kommer här. Jag får en kram, Christer. Ah. Ah, vi måste ta en bild. Ah, vi måste ta en bild med er. Ska det vara en bajspåse? Ja. Någon måste ju få ta ett kort. Jag tar ett. Men vänta, grabben där kan ta åt oss. Eller hon kan ta ett kort. Ja.